Hej hej och välkomna till Splay Gaming och Dualdy Gaming. Ja! Där borta har vi en. En av dem. Ja, jag har ju råkat installera Optifine på den, så jag kan ju zooma på dig i alla fall. Du har råkat installera det? Ja, jag såg att det var du där borta. Ja, hej. Hej hej! När jag klickar på dig så stod det är inte min tur. Jaha, just det. Precis. Schack torsdag! Schack! Schack! Vi tänkte spela lite schack. Mm, det här är en plugin till Minecraft som heter typ Checkcraft eller någonting. Chesscraft. Ja, Chesscraft tror jag det heter. Och det är helt enkelt, det är schack i Minecraft. Så jag ska röra en pjäs här. Jag undrar vilken ska jag ta först. Du undrar vilken där du ska ta först? Mm, jag tror jag tar... I am a horse. Där tar vi, så. Ja, och jäklar, vart det en liten bönspår efter den? Ja, precis, så ser man. Ja. Jag har dragit det. Så nu är det du. Var det högerklick eller vänsterklick, sa du? Oj! Oj. Vänster! Proffsigt. Ja, verkligen. Ja, vänster, dum jag. Där fick du det. Hörde du ljudeffekterna? Ja, det var jättefint. Tack. Ska vi se vad vi har för någonting där? Och tar vi... Där jäveln drar ut. Det här kan bli intressant. Mm, jag är inte så jätteduktig på schack, men jag vet ju hur pjäserna ska röra sig i alla fall. Väldigt länge sedan jag spelade schack. Mm. Där flyttar du ut hästen där. Mm. Din svarta hängst, som man säger. Toto. Ja. Din Toto, ja. Joink! Ja, och nu kan ju du faktiskt ta den där jäveln. Om inte jag flyttar på den där jäveln. Och så kan jag ju ta din häst, för att jag har förlorat två pjäser. Varav den ena är en bonde, så att det är ju inte så jävla mycket. Nej, gör som du vill alltså. Exponerar jag faktiskt. Ja, exponera dig inte. Nej, jag vill då inte. Då måste jag censurera. Ja, det här var riktigt svårt. Musik här, den kan vi dra ner. Så. Jaha, nu ser jag vad du gjorde. Mm. I see. Den tog du, ja. Den tog jag, tänkte jag. Stäng av musiken så. Tack! Ja, varsågod. Nu har min kung gått på promenader. Ah, just det. Knugen. Det är som när han var i kungens kurva och skulle åka lite bil där. Ja, det gjorde han. Ja, jag vet inte vart han var. Han körde Porsche jättefort i alla fall. Var det där han gjorde? Där rörde du, ja. Mm, jag rörde. Men... Vem tror vi vinner? Vem satsar du pengarna på? Jag vet faktiskt inte. Det här kan sluta hur som helst. Jag flyttar in kungen igen, så. Ja, det är runt 8 år sedan kanske jag spelade schack sist. Ja, jag har ju provat det här minispelet innan. Ja, det har ju inte jag, så jag har ju lite handicap här, känner jag då, på en. Vilken var det där du flyttade ut? Var det... Det är min... Min springare. Ja, tornet brukar jag kalla det för. Nej, det här är tornet. Det här är tornet. Där är tornet, jaha, du säger så, ja. Just den här springare. Heter... Jag tror den heter det. Hästen, ja, kanske gör. Hästen borde ju vara springare. Hästen heter ju häst. Det där är den som går diagonalt i alla fall. Mm. Den pjäsen. Diagonalan. Precis, diagonalen. Ja, jag fick inte röra dit den här. Ta för den... Över då. Vi ska flytta ut den där jäken. Plopp! Lennart jäken ska flytta ut. Nu ska vi se. Då kommer han att gå... Dit kommer han att gå, tror jag. Då tar vi den... Just där. Då kan jag göra så här sen. Och nu luras jag bara. Det gjorde du! Men det var en avledningsmanöver, för att nu drar jag ut den istället. Ja, just hade det. Hade du inte väntat dig alltså? Jo då, det är inga problem. Mm-hmm. Det fixar... Ja, fixar piffen. Mm, det är lugnt. Du har tänkt i det här egentligen. Ja, det... Måste se från din sida. Jag går över på din. Mm. Akta mina fusklappar jag har här bara. Ja, vart är du förresten? Över dig. Där var det, ja. Här är jag. Man kan typ gå in i tornen och så också. Ja, jag såg det. Det var... De kanske, man, det finns en liten ratt där inne som man kan sitta där inne och köra runt med dem. Ja, det är så det funkar. Du hade tänkt att sno den, ja. Jag hade tänkt att göra en sån där, du vet, en... En rokad. 1347. Ja, just det, sån. Men då kör jag ut den där slämproppen. Mm, slämpropp.
That's what she said. Så! Börjar likna någonting här, grabbar? Jag såg inte vad du gjorde. Nej, jag tog ju min springare här. Jaha? My steed. Ja, där uppe! Black Stallion tog jag här och studsade ut. Min heter Bengt. Bengt, båda två. Jaha! Båda två heter Bengt. Okej. Okay. Ja, men det låter ska vettigt. Ska vi handla i kiosken? Ska vi handla idag? Ska vi äta en bulle? Ska vi ta mig i? Har du sett det barnprogrammet när de sjunger så i? Nej. Ska vi handla i kiosken? Nej. Det är ingen som vet vad det är. Jag har stört mig på det så många år. Ups. Ups. Ja, det gör inget. Den offrade jag. Ja, jag med. Ja. Jag offrar min häst, jag tycker jag är så ful. Ja, jag gillar inte heller hästar. Ska vi se, tar vi... Mellanbröna kanske? Ja, tar vi den där, ja. Mm. Ska du göra nu då? Nu. Jag ser... Ja, där uppe tog Visst. Alltså, det här är så svårt, för att jag vet ju inte... Jag har ju ingen aning om vad jag gör för någonting. Ja, jag har ju en plan. Har jag haft redan sen vi startade. Du, det är precis som i Lost. Att det finns en plan, ja. Bara att ingen vet om den. Mm, och där har du gömt... En sån där bakom, alltså du vill egentligen att jag ska ta din bonde. Du gör precis som du vill. Ja, jag vet det. Ja. Därför ska jag göra... Aha! Åh, jäklar! Jag trodde det var en häst. Det var det inte. Ja, det såg ut som en häst. Jag trodde inte den kunde röra sig så. Du har det där är ju springaren. Torsk på tallin alltså. Du har ju norpa min häst där borta. Ja, det hade jag gjort. Den står lite instängd där. Mm. Och den andra åt jag upp, ja. Just det. Ja. Där tänkte du gå, ja. Jag är ju extremt dålig på schack som... Jo, det kan ju tänkas att det kanske märks en gnutta. Men skam den som ger sig. Ja! Ladidadidada. Äta på tallin. Hur jag än gömmer det tornet nu, så om jag inte flyttar bak den så kommer den dö. Så därför gör jag en... Ha! Åh, jäklar! Det där var inte jag beredd på. Hmm, vad gör jag ändå? Vad gör jag ändå? Så gjorde du det! Mm, det var ju dumt. Det kan ju tänkas att det var det. Eller så var det smart. Och vad gör... Oj, jäklar, jag teleporterar mig. Ja, om man klickar på ett torn så ställer man sig typ på den. Ja, typ... Ja, jag skiftklickar. Nu! Oj! Här. Det där betyder att ibland så får man reklam här i mitten på videon. Ja, ibland får man det. Och vi kommer nu att pausa tills vi är ungefär i slutet av matchen här. Annars kommer det bli en jättelång video. Ja, det vill ni nog inte se. Nej, så vi... återkommer strax. Ja, adjöken. Adjö. Där, då var vi tillbaka. Ja. Jag gjorde ett misstag. Spelet var buggat. Mm, han råkade gå dit istället för dit när han skulle ta mitt torn där. Jag var i en för låg vinkel, så när jag klickade på rutan längst bort, då gick den till rutan före. Ja. Oj. Man fick inte flyga för högt, märkte jag. Nej. Då studsar man ner igen. Jag vet inte vad jag ska göra! Vad jag gör så fel tagen! Nu har jag en plan här som jag hoppas går i lås. Mm, det hoppas du nog. Om jag gör så här då! Ja.
Nu börjar du likna någonting. Gör det. Så nu ska jag bara ta och flytta den. Vi ser vart. Hästjävel. Där. Den tänkte du äta upp, ja. Och då har du chansen att ta den där. Men om jag ju nu gör... jag fick en aning om varför gjorde jag sådär? Åh nej. Varför gjorde jag sådär? Jag glömde min plan. Nu kommer jag på den igen. Fast för sent. Men den kan ju inte ta tornet där, nej. Nu är jag schackmatt här. Om jag inte flyttar tillbaka den där jäveln, så. Det kan ju tänkas att du gör så. Kan hända. Ja. Det är ju möjligt. Men då har jag sett dig i dagens video. Har jag en plan här. You are in check. Då skulle jag nog vilja påstå att du är i schackmatt. Nja. Jo, jag tror det. Nja. Jag tror inte du kan göra någonting just nu. Nej, det tror inte jag heller. Och det är det, pojkar och flickor, som kallas för schackmatt. Om jag flyttar ut den där så kommer du ta min drottning här. Ja. Och om jag tar den så får jag spö. Och hur jag flyttar nu så... Fick du? Du tänker så? Gamle fan. Ska inte ta min kung jävel? Är du säker på det? Nej, jag är riktigt säker. Ja, är du riktigt säker då? Lars Olav, du! Du är helt jättejagad. Ja, man flyr runt hela alltet. Runt med kungarike. Ja. Nu tog du den, ja. Ska vi äta upp den där kanske då? Ska vi se här. Mina bönder, de kan inte gå bakåt. Nej. De kan ju inte då. Hästen! Hästen! Nämen. Vad ska jag göra? Ja, vad ska jag göra nu då? Vad kan vi tänka oss att vi ska göra nu? Vilken vill du bli av med? Vi kan ju för det första konstatera att du inte var i schackmatt. Du var bara schack. Hur mår farbror? Farbror måste lägga sig på intensiven. Gulp. Jag skulle vilja ut den där. Sa flickan. Ja, fast jag... Ja. Nu vart det ju väldigt tokig ställning här. Det här var ju inte alls planerat. Jag hade Nej, det förstår jag. Jag hade inte planerat det heller. Så jag det... hade ju en plan där, men... Men jag överlistade dig. Ja. Kände jag överlistad, farbror? Ja. Det här på Splay Gaming kan man överlista softies. Ja, det funkar inte på någon annan kanal inte. Nej, du! Sådär. Flyttade du någonting här? Mm. Den flyttar ut där. Jag har ingen anledning alls. Ja. Aj. Så om jag tar och slår ihjäl den där jäken. Vad händer då? Jo. Då kan du flytta din häst här. Det kan jag ju tjej göra. Men kommer jag göra det? Ja, det kommer jag göra. Kommer du? Då kan du äta upp min kung. Men nu kommer det vara så att nu kommer vi bara gå runt och runt och runt och runt och alltså. Runt. Säg inte det. Säg kanske, kanske, kanske. Nej, nu blandar jag också ihop kungen och drottningen. Japp. Kungen och Silvia, kungen och Silvia. Rackarns! Nej, men du vet... Your move. Alltså, nu gäller det att överlista din kung här. Ja. Den är inte särskilt smart. Nej. Det var ju tydligen din, märkte vi här alldeles nyss. Ja, han flyr. Ja. Han är i fly-mode. Fly-mode. Game-mode 1. Hanna! Nu utmanar jag en drottning här. Alltså, vad jag gör, jag kommer ju dö till slut, det vet jag ju. Ja,
Det ska vi ju inte vara så säkra på. Mm. Sen tänker jag lite på att avsluta den här videon också. Ja. Ja, det gör ju inte. Jag tänker bara på att vinna nu. Jag fick inte sätta den där framme för att då blir han dödad. Står det då? Ja, move cancelled. Illegal move. Jag får inte sätta den på blocken framför. Nej. För att då tar ju din drottning den. Mm. Så om jag bara rör fram den där kanske. Ja, det fick du ju göra. Mm. Jag kunde ju röra min kung åt sidan, men jag tänker så här att... Du tänkte, nej. Jag får inte röra där heller. Nej, just det, då tar ju du den där. Ja, den där då. Men vad konstigt om du inte får ställa dig så jag kan ta dig. Ja, ja, det kanske blir så att du inte kan flytta dig till slut då. Ja, om jag ställer mig där då vinner ju du. Fast det ska man ju egentligen kunna... Mm. Tänkte du tränga in min kung? Ja, jag tänkte försöka. Ja, jag kan inte röra de andra pjäsen så jag måste röra kungen. Ja, just det. Ja, för de är... De slåss ju där. Ja, precis. Kling, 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 klong, kling, klang. Ja, det är ju bönder, de står väl och... Skördar. Gräver potatisland, ja, eller något. Lilla Brocco, hur mår du Brocco? Ja, gubben. Lilla bonden. Ja. Åh. Oh. Kaffe. Kaffesuget. Ja. Ja, nu känner jag att... Det börjar dra ihop sig. Börjar kärlek banne mig. Mm. Ja, du får gärna döda mig. Du får jättegärna döda mig. Ja, jag försöker. Ja, ja. Jag kan bara gå ditåt. Ja. Så, och nu kan jag bara gå... Kan jag gå dit? Nej, det kunde jag inte. Alltså. Jag måste gå ditåt. Inget mer bra. Jo, jag har en bra till här har jag. Mm, kan inte du försöka ställa upp den mot mig så jag dör? Jo, jag är på väg. Ja, bra. Ska vi se, eller kan jag ställa mig... Nej, kan jag ställa mig där? Kan jag ställa... Nej. Och... Nej, nu kan jag... Nu måste jag gå... Där. Mm. Döda mig då! Jag försöker! Hunden! Hunden! Det betyder att avsnittet egentligen är slut. Så därför ska jag ställa mig ingenstans. För att där kan jag bara stå. Snart kan så du inte stå någonstans. Du kan väl dra ditt lilla outro så länge. Just det, om du gillar videon så får ni gärna berätta det här för oss. Så kan ni tumma upp den här då. Mm. Finns en tumme upp där nere under videon. Och sen kan ni skriva en kommentar då, om vad ni tyckte om det här. Och det här är väldigt annorlunda mot vad vi har visat liksom, mot de andra. En massa kod och sånt här om vanlig Minecraft. Ja, vi brukar inte spela schack så ofta i Minecraft faktiskt. Nej, inte det heller. Men nej, just på Splay Gaming har det varit mycket krigsspel och så. Så att nu kör vi ett annat sorts krigsspel. Ja. Det är det mest klassiska av alla krigsspel faktiskt. Vi försöker att blanda ut det så att det inte bara blir COD, Battlefield och andra FPS-spel. Yes! Och då undrar jag hur jag ska göra det. Ja, alltså... Jag undrar. Jag undrar vad det är jag äter. Jag kan, alltså vad jag än gör, du kommer inte kunna ta mig. För att vart jag än går så går det inte. Nej, du kan inte ställa dig så jag kan ta dig. Nej, precis. Kan du så inte. Vi får bara avsluta här helt enkelt. Ja. Du vann! Ja, tack, jag vann! Varsågod! Ja, nej men det känns bra. Jag skulle ju vilja tacka mamma. Jag har ju även hört att kommunarbetare hjälpt till här. Så de vill jag tacka. Mm. Jag vill tacka dig. Ja, de har väl hjälpt att gräva ditt bredband kanske. Ja, och jag vill tacka dig för att du var en dålig spelare så jag fick vinna. Ja, jag var skitdålig. Ja, men det räcker så. Ja, vad bra. Då ses vi imorgon på Splay Gaming. Då är det en fredag. Mm, då är det fredag. Och då blir det en underbar video. Ja, vad blir det? Ska jag säga? Ja, se vad det blir. Ja, det blir Prop Hunt. Det blir Prop Hunt, gör det. Stort gäng på Splay Gaming som ska köra Prop Hunt. Det är du och jag, det är Figgen, det är Valpskott, det är Sveriges TS och Hasselnutten. Hasselnutten var med också. Mm. Och han sitter ner. Ja, det gjorde han. Mm. Han satt ner, just det. Så. Ja, det är hans tagline. Ja, han sitter. Ja, sitt ner för Hasselnutten, säger han. Ja. Så att den här gången fick han sitta ner. Ja, precis. Han förlorade. Ja. Ja, titta på den imorgon. Gör det. Mm. Hej då! Hej.